Ja, vi är här i Eskilstuna. Kör en bålbarutbildning för att mäta geometrin i CNC-maskiner. Egentligen, du kan använda det på svarvar, fräsar, fler operationsmaskiner för att snabbt hitta om du har ett fel i maskinen. Geometrisk, kurskuskondition, vändglapp och sådant. Det är ett snabbt sätt att hitta lite mindre fel i maskinerna. Lätt att få en trend. Det är det.